Julia. Julia berättar att hon har ångestattacker. Hon drabbas av någonting när hon kommer i stressade och oroliga situationer. Hon säger att hon får tryck över bröstet, Hon blir illamående och svimfärdig och undrar om det här kan vara det som kallas för panikångest? Ja, det är nog så att panikångest är, det brukar man inte veta när det kommer. Utan Det här är någon situation. som hon säger, så Att det är ångestliknande symptom har, det kan man nog vara säker på men det är nog inte panikångest. Jag brukar säga så där att eh, Om man inte vet om man har haft en panikångestattack, så har man det inte. Jag var i en pressad eh, social situation när jag råkade ut för det här. Mm. Och, eh, så att det fanns... Men jag var inte beredd på det. Här. Att jag, jag, eh, jag hade förlorat min sambo, som hade begått självmord. Mm. Och, eh, det var en väldigt svår period, i mitt liv. men jag tyckte väl att jag var lite på väg och att det kändes lite bättre. Och Sen så plötsligt... Jag tar fram en stol och ska, vi... alltså, ska berätta lite. Hur, hur det började... Det börjar så här. Att jag står, tror jag, i tamburen hemma hos mig själv och så känner jag plötsligt att rummet faller. Och, jag, och det bara, Min första tanke är... Sätt dig, sätt dig! Sätt dig, sätt dig. Och så, jag jag hittar en stol. Eh, jag kommer inte ihåg, men jag hittar en stol. Och Sen sitter jag och, och trummar med foten i golvet för att. Veta, vad fan är jag? Vad är det? Vad är det? Och en kort stund, och så känner jag liksom. Hur, Jag fick tunnelseende, så såg jag bara rakt fram en liten fläck på någonting som jag inte förstod. Och så tänkte jag, nu, nu, får du... nu måste du prata, nu måste du prata. Jag hör inte, jag hör inte Jag hör inte mig själv. Vart är jag nu nu dör jag, nu! Nej, nej Hallå, Så ropar jag på mig själv, för jag hör ingenting. Och jag bara sitter där, och tänker vad är det som har hänt? Och sen tänkte jag att det var, var liten och att att ja men jag förstod ingenting. Och så tänkte jag nu fick jag hjärtinginfarkt så kom jag tillbaka och sen så vad tror du det är någonstans? Vad tror du där någonstans? Vad tror du är någonstans? Och jag var att jag blev så alltså, svetten råd var inget jag tänkte vad jag såg efteråt. Mm. Och det var så enormt omvälvande och skrämmande. Men sen på något sätt. Visste jag att nu, nu, nu kom jag ändå att dö. Och jag gjorde någon form av liksom, någon, något, ja, något avslut. Och sen så jag bara satt på det där och kippade eh, efter andan. Och sen så på några minuter tror jag så återkom rummet, kom tillbaka. Där sitter jag dygns urisvärt. Alltså, du har ju berättat för mig om när du befann dig, alltså när du ja. hade drabbats av det du har drabbats av, men du har ju aldrig beskrivit din panik- på det här sättet. Nej. Och du är ändå läkare. Ja. Och du och förstod inte vad inte det var som hände. Jag hade inte smakat, jag hade inte Det hände en gång till. En gång mitt i natten. Och Andra gången det hände, ja, förstod, jag du, ja, men förstod du då att det här är samma sak? Det är ja, en... ja, lite mer förstod jag då. Ja. Äh, att äh, det här var alltså, Men rummets förändringar, den fysiska stressen, sjöblöt av svett där det här kom. Så jag brukar säga det här, Vi får här ju den här frågan många gånger. Har man haft en attack? Ja, Om man är osäker, då har man inte det. Om man har haft en attack, då vet man. Det låter så skrämmande bara ja. när du pratar om det. Men jag tänker så här också att du som läkare som möter människor som drabbas av det här. Hur viktigt är det inte att du verkligen kan förstå vad det är de går igenom? Jag tror, så alltså, jag försöker få någonting gott av det här. Ja. Eh, och jag tycker väl att jag har fått det. Eh, jag ska inte säga att det var meningsfullt. Jag, när jag får erfarenheter man inte vill ha, vad ska man göra mer om? Mm. Ja, Ja, jag, liksom att jag, jag pratar om det, jag beskriver det här mm. gärna för att någon annan kanske ska... Och okay, är det här då farligt? Alltså, kommer man att dö i verkligheten av hjärtinfarkt och sånt här. Mm. Svaret är nej, det gör man inte. Det är fruktansvärt tror man hävst. inte då. Nej. Men det är inte farligt. Nej. Tack för att du berättade. Ja.